Ja, dessutom Lucho på vänsterkanten står Rodriguez där, men Lucho är hans artistnamn kan vi väl kalla det för då, i det här läget. En spelare som jag såg mot BP när han gjorde debut och kändes så där i sitt positionsspel. Teknik, offensivlöst fanns där, men han har varit med tre matcher, de har vunnit alla matcherna och har kommit in i en positiv trend och jag tycker att han har växt också. Det är en intressant spelare och som är, ska bli kul att fortsätta följa. Det här är Jonna Toivio, U21-landslagsmannen. Faktiskt kapten i det finska U21-landslaget. Lucho, den argentinska ytterbacken. Ska få med sig frisparken där. Nummer 33 ytterback i Djurgården som gör sin fjärde match. Och det talas om den här Lucho-effekten i Djurgården. De har haft problem på vänsterback. Djurgården ligger tätt på Gerčić. Här får han bollen med lite yta. Nordin Gerčić, bra spelat. Snabbt ÖSK-spel via Bedoya. Passningen ut till Toma. Det är många vita på plats. Johan Oremo kan han vända runt och skjuta där. Passningen istället till Charbel Toma. Ja, tur för ÖSK att Almeveckan så pass kvickt de första stegen där. Snabbt ut och styr undan där. Luchos lyftning. Och sånt här anfallsspel har Djurgården inte haft på flera år, det de har just nu. Vi får gå tillbaka till åtminstone 2007 där någonstans. Efter några år i riktigt. Letar sig fram till Lucho. Mitten både Rajalax och Oremo. Lucho. Örebro har alltså tvingats till en förändring. Bertin C. Kamerunien kom in på mittbacken istället för skadade målskytten. Sjölund. Lucho. Fyller på. Här ute. Han har inte kommit så långt idag. Han har haft en tuff motståndare där i Kebbas Isay. Lucho. Toma. Sjölund. Наверное, если сравнивать так, чтобы было более-менее понятно, это можно характеризовать как противостояние Шерифа и Зимру несколько лет назад. Сейчас, конечно, Зимру пока набирает кондиции, может быть, вернется еще вот в эту... Не сможет здесь Булимин до мяча добраться. Арбенаш должен быть первым на мяче. И можно играть! Родригес идет вперед! Еще одна подача, это может быть опасно! Напоминающийся аплодирует сейчас партнерам, он тоже может появиться на поле, он значит в запасе, выздоровел сербский футболист. Подача! Вновь отбились чехи, Арбенаш бьет. И что, по-моему, штангу или вратарь там сыграл? Тут уже положение вне игры. Давайте смотреть повтор. Там штанга была или вратарь. Отказался возглавить сборную, сказав, что хочет он сосредоточиться на работе в клубе. И сборная сейчас в его планы не вписывается. Вот такое вот предложение, как мы видим. И такими предложениями можно разбрасываться. Ну, наверное, были у него какие-то предпосылки для принятия такого решения. Еще один угловой подачи. И штанга сейчас перекладина спасает ворота чешской команды после удара Андрея Корниенкова. Ну что, уже штангу, перекладину, все уже обстучали футболисты Шерифа. Пора уже и забивать. Есть еще время. Донато, стены должны помогать. Plats för att stötta sitt Degerfors som alltså nu ska begå match mot Hammarby. Mycket viktig match, framförallt alltså för Degerfors som ju ligger lite pyrt till i nedre regionerna utav Superettan. Degerfors som ju kom på en hedrande femteplats förra säsongen. Då har man inte riktigt kunnat motsvara förväntningarna. Ka
inkast för Hammarby ute på vänstersidan. Precis nedanför Hammarby-läktaren, nummer ett om man så kallar det för det, den södra läktaren. Och som vanligt bra stöd för från hemmaplan. Så är det skott utifrån! Skott utifrån, utav! Ja, det är Adelstam. Mohamed Al-Hakim, domaren, förklarar för Samuelsson att här är det jag som bestämmer. Minuten kvar strax utav den första halvleken. 3-1 Hammarby. Svårigheter för Degerfors att hitta lägen. Det går väldigt stilla stående också när Degerfors kommer upp på Hammarbys planhalva som i det här, just i det här läget. Väldigt långsamt och ja, där har Patrik Werner lite att prata om i halvtid. Man måste få lite fart på bollen. Och också få fart på benen. Kladdar Kristoffer Allé lite väl länge med bollen. Han hade lägen att spela den ifrån sig, men försökte istället att dra någon gubbe lite onödan. Ska vi bara ha lite koll här på femte eller fjärde domaren och se om det blir någon skylt. Ser inte ut att bli någon tilläggstid helt enkelt, för att fjärdedomaren har inte skylten i handen, och i detta nu så är det 45 spelade minuter och så blir det också. Håll ut mot Rennie som har Lucho Rodriguez mot sig. Ska se vad Rennie kan göra. Kommer förbi. Kan han komma in på början in i straffområdet? Och så har han någon som möter. Bollen studsar ut över kortlinjen. Och vi har första hörnan i matchen faktiskt för Degerfors. Hade ingen hörna i den första halvleken. Nu i den andra så skapar man sin första hörna ute ifrån höger då. Och ligger ett par spelare kvar. Vi har Hopp reser sig upp. Törnstrand hjälper till att få upp Amadaya Rennie. Här kommer Rennie in i straffområdet. Gör det riktigt, riktigt bra. Han tar sig in här och är sån här ju att går ju omkull, snubblar. Och bollen ut över kortlinjen till då en hörna för Trelleborg. Degerfors bryter via Erik Järnberg. När man går till ett kontringsläge här. Lång boll ut på vänstersidan eller högersidan till Rennie som hinner först på den där. Tittar upp och kommer in i straffområdet mot Törnstrand. Håller i bollen. Törnstrand om kull. Fortfarande Rennie som kanske skulle ut som i bollen där när Törnstrand låg på baken. Till Järnberg. Till försöker ut på högersidan där för Jonas Olsson. Då kan Hammarby bryta i form av Bakke Soglo. Bakke Soglo får gå om kull och Jonas Olsson.